Hey. Jag vill köpa en här. Oj, nej, det är boll, det är en boll. Aj, min boll. Oj, så här, du har väl inga pengar? Nej, jag går till banken. Hej. Okej, hej då. Hej. Hej. Jag vill köpa en här igen. Okej. 50 kronor. Vänta. Innan du ger mig pengarna måste jag bara göra det här. Okej. Okej, så. Mm. Tack. Snart kan du bara rulla.